Exercise, exercise, exercise. This is Rodrigo Sierra Mike Yankee Romeo. Nej, det är ingen mer som saknas, utan två personer i fällan, så har vi gjort våran insats. Tjena, hej och välkomna till Utsiljning av en sjöfartsprogrammet. Idag är det del två av ett avsnitt som är då, handlar om just då RITS, räddningsinsats till sjöss, som det då står för. Det kommer ut en helikopter idag med fem RITS-brandmän då, som ska då hämta en två personer som är här nere i lastrummet. Så det kommer bli en riktigt hektisk övning. Ja, och medan alla andra kastar loss och går igenom protokoll i maskin, håller ni kander på att laga mat i byssan. Ja, det är lite nedfrans och det är kul här på allihopa. Mer av mitt med mat. Och ja, idag har vi en underbar rätt som heter paella, spansk, räker, saffransris och kyckling. Åh fan. Gott ut. Ja, det är underbart detta alltså. Ja, nu håller jag på att skära upp champagnebrödet här nämligen. Ja, tack. Medan alla andra arbetar och fixar lunch sätter Martin ut positionen där vi ska ankra. Så det är inga förändring. Ungefär så kommer vi att landa på 1867. Och ja, då var det dags att ankra på position 57 grader norr, 44,8 minuter. Eller grader öst, 42,8 minuter. Han sa två i vattnet, sa han. Nej, jag tog. Vi ska ha två i vattnet. Exercise, exercise, exercise. This is Rodrigo Sierra Mike Yankee Romeo. Rodrigo Sierra Mike Yankee Romeo. Rodrigo Sierra Mike Yankee Romeo. Exercise. This is Rodrigo Sierra Mike Yankee Romeo. My position is 57 degrees 45 minutes north, 11 degrees 43 minutes east. We have a fire in the engine room. We need immediate assistance.
I would like you to go as far as possible on the entrance area. Så vi bara tar det där först. Ja. Så går vi fram och tar det trapphuset, så går vi tillbaka. Det är det också. Ja. So it's not big, but lots of things. Okej. Då vet ni gubbar så att ni är med på att det är jävligt stökigt och mycket grejer fast. Så. Men det är här vi kommer ner över. Ja. Jag kollar upp miljön och så ser vi att jag kan vara och hjälpa till med slag och så. Och så när ni kommer ner, då repar med er. Ni klär er, eller? Jag heter Kjell Bengtsson. Är räddningsledare på Kortedala brandstation. Och är idag ute på Ritz. Övning. För den här insatsen så är vi en styrkeledare och 5 stycken brandmän som transporteras ut på olika sätt och till haveristen och vi hjälper fartyget med ruttdykning eller livräddning då. Och det vi har med oss är våra luftpaket och i viss mån använder vi båtens befintliga brandutrustning om den finns. Annars har vi med oss väskor med lite slang och sjukvårdsväska för egen del. Spread it, yes. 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 So, are you your people? Yeah, my people is organizing in the back here. Right. Then I go from here, but then I have a radio when I is already there, yes. And I will perform. You have fire. Yes. Yes, ma'am. Yes. Now they are going to go down and right. Begin the search. Go ahead, you ring that. Jag måste hitta någon, va? Det ska inte gå uppåt, Jonas. Where are they? No, what a good question. Maybe I can go down here, but there's no one around here, for sure. So only this. Here and down there. De är på väg framåt i båten här, så de inte går tillbaka mot mitt skepp, eller? De ska vara på väg framåt i båten. Go down to the this room. Go. Because, yes, the time is run out. Rätt igenom. Mikael! Because we think they're no one. Du får försöka få dem till att gå ner till däcket in under. Cargo-holden. Nu när dessa två försvunna personer var funna kan Ritz ta sig tillbaka till Sävens flygplats igen. I am seeing in me now.
hur var den här upplevelsen då? Det var spännande. Hur var upplevelsen i UK? Var det bra? Var det bra?